När novembermörkret sänker sig över Sverige så vill man gärna ha värme, sol, D-vitaminer. Och med de ingredienserna kommer i alla fall för mig en stark känsla av att vilja träna. Så då är det ju bra att man kan kombinera allt det där genom att åka med Springtime till Portugal på seniorträningsresa. Och vi börjar med att tina upp kroppen och bli smidig som en vidja. Vi börjar med senioryoga. Men det är bara början. Hur länge har du gjort det här då? Sen 2009. Fantastiskt. Jag har faktiskt... första veckan vi var här, då gjorde jag min 52:a vecka som ledare just i Monte Gordo för Springtime. Så det har blivit några veckor under åren. Det, kan man ha ett bättre jobb? Nej, det kan man inte ha. Och jobb är det ju inte heller, men det är ändå en bättre uppgift kan man inte ha. Jag är förvånad att det var så många seniorer. Mm. Hur många är det här nu? Ja, ja, ja. Det har blivit det. Första gången vi var här nere, jag tror att vi kan ha varit 36-39 deltagare. Det var ungefär det jag trodde att det skulle vara. Men sen har det växt och växt och växt. Och de talar ju med varandra. Alltså, ja. De är våra bästa ambassadörer, de som har varit här. Ja. Och i början hade vi väldigt mycket damer som kom utan sina män. De vågade ju åka. Ja. Men med åren så har de lockat med männen, för männen upptäckte ju att här finns hur mycket bra som helst. Hur mycket kvinnor som helst. Nej, men framförallt så mycket bra träning. För vi har ju jättemycket styrkepass, styrkebetonade pass, löpningsdaggång. Och löpargrupperna är överraskande starka många gånger. Man tänker att seniorer har slutat springa, men det här. Rosmarie, tack för crossfyspasset. Ja, kul. Jag är helt slut. Ja, vad härligt. Det är det som är meningen. Nej, det är det inte. Men man ska göra så mycket man orkar och kan. Ja. Utifrån sina egna förutsättningar. Jag tog en lite för tung kettlebell, kände jag när jag skulle köra sådär. Vet man det till nästa gång. Ja, exakt. Ja. Men du var bra. Var duktiga alla? Alla är fantastiskt duktiga. Och man ser liksom hur bara glada. De blir så... Åh, de vill ta i ännu mer. Ja. Ja, det är kul. Men går man inte sönder om man ska köra så här många pass under en vecka? Vissa kör ju 4 pass om dagen. Ja, vi uppmanar till att ta det lugnt och lyssna på kroppen. Och ta lätta vikter i början och sen får man fortsätta. Och att man provar olika träningsformer. Ja. Och att man även då tar med sig yogan och core och rörlighet. Ja. Det är ju viktigt. Så att man inte bara kör styrka. Ja, då blir man bara stel. Då blir man stel och man går nog sönder. Mm. Men styrkan är ju viktig när man blir äldre. Ja, visst är det väl så, har jag hört, att styrkan är viktigare egentligen än kondition. Ja, men man får inte glömma rörligheten också. Men du, om man inte har tränat i sitt liv tidigare, men man känner att... Ja, det är för sent. Jag är 65-70 nu. Men det är ju aldrig för sent. Nej, det var det jag tänkte säga. Nej. Det var det jag ville att du skulle säga. Ja, nej, det är aldrig för sent att hitta glädjen. Istället för att man kanske sitter stilla och läser en bok eller spelar kort. Det är inget fel med det. Men man behöver både och. Mm. Och bara känna den här gemenskapen och glädjen som blir. Alltså när jag leder träningen så blir jag så lycklig av att jag får inspirera. Ja. Och se att de... Ah, där. Lite. Ja. Så blir det så. Ja. Ja, jag blir alldeles salig. Nej, men då åker man på en sån här resa, tänker jag också, så är ju tröskeln till att börja träna så låg. Ja. Så, hemma kanske jag måste köpa gymkort och då måste jag hålla på ett helt år. Det kan jag göra imorgon. Ja. Och så går det gör jag imorgon, morgon. Här får man allt i ett. Exakt. Och jag uppmanar ibland, eller vi alla instruktörer, vi brukar ta det lugnt en dag. Ta en dag ledigt. Ja. Gå bara på yoga till exempel. Inte bara, men gå på yoga. Ja. Och så ta det lugnt och läs och ta en fin promenad i omgivningarna. Ja. Och prata med dem, ta en fika någonstans. Ja. Det är också bra. Återhämtningen är viktig. Perfekt. Behöver ni ingen bingoutropare eller någon frågesportskille? Så det är bara att ringa så kommer jag ner. 3 veckor och kör bingo. Ja, men det är ju bra det också. Det är kul med. Det är det. Kan man göra med rörelser istället eller en aktivitet? Jag vet inte. Varje gång det är bingo, då måste de upp så. Det är en bra övning. Ja, men det är ju bingo så sällan. Det är det som är problemet. Tack för passet, Mona. Tack! Vad kul att du var med. Ja, det var kul att vara med. Men jag måste säga så här.
Och jag tror att det beror på, jag känner mig så klumpig. Jaja. Du ser så smidig och härlig ut liksom. Och så försöker jag, och så blir det liksom, jag vet inte vad, man spänner sig. Ja, men så kan jag tänka mig. Och många har ju såna uppfattningar om just dans. Ja. Att det är så, nej, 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 det kan inte jag. Sådär. Så det handlar om att jag försöker att inspirera att det är inte så noga. Nej. Jo, men du var inte med riktigt från början, så jag sa det. Alltså det här, slappna av, det är inte så viktigt. Utan det viktigaste är känslan och musiken. Och många får minnen till olika sorts låtar. Ja, och du sprutar ju glädje och rytm och jag älskar allting. Att dansa. Ja, det syns verkligen. Ja, och det gör ju att man känner sig ännu klumpigare. Nej, det är inte meningen. Utan tvärtom, att det kan liksom... Och ofta är det ju sådär liksom att leendena börjar sprida sig. Ja. Och det är ju det som är guldet. Ja, ja, ja. Det är fantastiskt. Man får bita huvud av skammen lite grann också. Ja, bara men verkligen, det. Verkligen. Ja. Och det är alltid svårast första gången. Och sen så släpper det, vet du. Och sen att se alla de här seniorerna bara bli lyckliga. Ja, ja. Och många säger det här också att det är ju, alltså det är ju svårt ibland sådär och stegen. Men de är sådär, det är inte så noga. Nej. Och så efteråt, man är för gammal för att bry sig. Jag blir så glad. Ja. Alltså, det är det som är. Det händer något i kroppen. Det händer något. Endorfiner och oxytocin och allt det dopamin och allt det som sprutar ut i kroppen. Ja. Var ju en kvinna, hon satt ner, hon kunde inte röra sig tror jag. Hon satt på, i soffa. Hon har en krycka så hon det går jättebra. Ja. Alltså man kan ju, det kan komma ut jättemycket. Ja. Men man kan också dansa på insidan. Ja. Och det behöver inte komma ut så mycket, men det kan vara jättehärligt i alla fall. Det var ju det. Hur många år har du jobbat här som dansinstruktör? Som med Springtime? Ja. Jag vet inte, jag tror sedan 2016 eller 2017. Ja. Jag minns inte riktigt. Men jag är här vårar och höstar då. Och det är på seniorresorna och det är ju fantastiskt. Det är det bästa jobb du har haft? Ja, det är det. Är det så? Det är det verkligen. Ja, jag förstår det. Alltså, man får så mycket tillbaka. Ja. Så mycket inspiration, så mycket energi. Och wow, underbart. Och också massor med förebilder känner jag. Ja. Jag är 60 och många här är ju över 80. Ja. Och jag menar som är superstarka. Mm. Och vilken inspiration, vilka förebilder. Mm. Många har nya höfter, nya knän och de håller på och håller igång. Ja. Och det är ju helt fantastiskt. Men du Bosse, nu har vi dansat här. När dansade du så här mycket sist? Fridans. Ja, fridans. Och det försöker jag med varje år när jag kommer hit för att det är jättekul. Ja. Men annars blir det inte så mycket. Exakt. Nej, jag har inte dansat så mycket. Det är fritidsgården. Ja. Träffen, 84. Samma steg. Ja, just det. Men du var inte många killar på danspasset idag? Nej, så är det generellt kan man nog säga. Ja. Jag tycker det är så kul så att jag kan inte bry mig om det liksom. Nej. Utan det är bara att köra. Ja, men det är någonting med grabbarna. Sen har de lite disco här också. Jag måste träna in mig för det. Ja, och kvällarna. Ja. Men du, hur många år har du varit här? Det är tredje året nu. Och hur många veckor per år? 3 veckor per år. Vad är det som gör att du kom tillbaka? Jag tror att nu börjar det på bli mycket mer av det här med att man har en gemenskap här. Jag har ju träffat folk under de här 3 åren som jag har lärt känna och det är jättekul att möta dem igen. Sen har vi ju samma mål allihopa. Ja. Vi vill bli uppfriskade med sånt här under varje höst i november. Ja, det är ju perfekt. Och vi vet ju alla hur det är i Sverige nu i november. Ja, stackrarna där hemma, minusgrader, mörkt. Ja. Man ser sina barn i dagsljus bara på helgerna. Fruktansvärt. Men du ser ju väldigt tajt och vältränad ut. Hur pass vältränad måste man vara för att klara av det här då? Nej, man kan bara komma hit till vilken nivå som helst, känns det som. För att man anpassar sig själv och de ledarna har ju en väldig inblick i hur folk ser ut och är. Ja. För att de är ju ledare på hemmaplan. Just det. Så de kan ju nästan individualisera. Om man kommer ner till buren och tänker sig att jobba där, då har ju de väldigt bra anpassningar. Just det. Ja, det är den här, så här crossfit-bur. Ja, i princip. På de här seniorresorna har man inte några problem att få tiden att gå. Det händer något hela tiden. Bergsvandring, crossfys, cirkelträning, dans, yoga, utflykter, promenader, stavgång, löpning och föredrag om hälsa, kost och träning. Ja, det finns något för alla oavsett i vilken form man är i. Och det är underbart att känna hur kroppen reagerar. Ja, nästan jublar av glädje. Det finns en sak som jag älskar att göra på alla mina resor och det är att gå upp väldigt tidigt och promenera eller jogga, antingen för att upptäcka en ny stad eller bara springa på stranden i soluppgången och välkomna en ny dag. Klockan är 7.30, då drar morgonen igång. Det är stavgångsgänget och jogginggänget
på stranden. Och en fin sak med just de här resorna, det är att man inte behöver åka tillsammans med någon. Här finns det redan en gemenskap. Man kan åka själv. Här kan man hitta kompisar och blivande vänner. Kanske för livet. Sist där, 4 kilometer. Ja, full aktivitet på stranden. Man hejar på alla. Det är stavgångare, det är löpare. Det är soluppgång. Nu är det frukost. Fantastiskt. Oh. Vad gör du med mig som är så gött? Ja, du kan trycka på alltså. Det är rätt, det är lagom. Hur många gånger har du varit här? Det är 4:e gången. Och nu har jag varit här 3 veckor. Och det är 3 veckor på hösten och 2 veckor på våren. Otroligt. Det är helt underbart. Och vad var det som gjorde att du hamnade här första gången? Jag såg en annons i tidningen. Ja. Och tänkte, det här vill jag testa. Ja. Och det är det som gjorde att jag fortsatte följa med. Och åker du själv eller åker du med någon annan? Jag åker själv. Ja. Och jag åker med kompisar sen också. Men första gången åkte jag med väninna. Ja. Men jag fattar att ni har blivit lite som ett litet gäng ändå. Alltså man lär ju känna fler och fler. Ju fler gånger man kommer. Ja. Är det en sån gemenskap? Jätteroligt är det. Du kör alltså 4 pass om dagen ungefär, eller? Ja. Det är löpning, det är gympa, det är lite styrka. Det är hela kroppen helt enkelt. Det är och dans. Och den är jätterolig. Ja, men det blir ju liksom också så här, man kör styrka, då måste man köra lite yoga eller något mjukt sen efteråt. Men hela kroppen är i rörelse. Hela kroppen. Ja. Försök att köra igenom den under dagen. Det är roligt. Visst är det häftigt också när kroppen reagerar så där positivt på rörelse. Absolut. Just att man är lågintensiv en hel dag. Ja. Och så orkar man nästa dag. Men du, tack för det här passet. Ja, varsågod. Jag tänker, är inte det här den typ av träning som är nästan viktigast av allt för om man är senior och pensionär och åldrar sin kropp? Om jag får säga så är det så. Ja. Och rent forskningsmässigt så är det också väldigt viktigt att köra tung styrka med bra teknik och förutsättningar. Men för man ska komma dit också så ska man ha de andra i kroppen som yoga, core och lite andra saker så man inte helt bara sliter ut kroppen. Som man får. Men man ska gå på tekniska övningar, man lär sig tekniken. Då är det ingen fara. Men det här är inte bara styrka, det här är ju högt tempo också, hög puls. Här är högt tempo, här driver vi på lite grann. Det finns ju då cirkelgymsoft till exempel. Nu gick jag upp på lite plus medium idag, för vi kan vara ute i den här fina miljön. Då. Och, var det bara medium alltså? Ja, lite mer. Nej, nu. Nej, lite mer plus. Alltså. Inte högintensivt, det får jag inte liksom köra. Men, stressa musklerna hela tiden. Och vi kallar att vi vänder nollor och kryss här, så man inte belastar samma muskel hela tiden. Och se in med komplexa övningar där hela kroppen får jobba samtidigt. Va? Men det här är också en typ av träning som avskräcker många just för att den är så hård. Det är buren och liksom det är stora traktordäck. Och så. Förvånad för flera av de som var på yogan som ser ganska bräckliga ut i kroppen. Men, de var här och tog i. Alltså, men om du vänder på min introduktion så gav jag alternativ hela tiden. Mm. Den här kan vi göra, den här kan du göra och kan ni inte göra något så gör vi något annat hela tiden. Jag hela uppmanar dem till att de är sina egna skyddsombud. Ja. Det är det viktiga av alltihopa. Och när man börjar en vecka normalt här, nu är det här en specialdag idag till exempel, men då börjar man rätt så lugnt så att alla känner att de känner sig bekväma. Sen sträcker man det här mer och mer under veckan. Sen de som kommer andra veckan, de fyller på där bara och jobbar vidare. Här. Så då efter en 2-veckorsperiod eller 3 veckor, då var de starka. Mm. Riktigt starka och hungriga. Lägg av! Kom igen! Kom igen! Ah. Ja! Kom igen! Och det här
Hasse kommer säkert prata om vid middag. Ja, det tror jag säkert. Så att, och det är väl det som är grejen. Ja. Så att, ja, tack Pelle! Tack själv! Grymt jobbat! Tack själv! Fast du gick mest och skrek. Jaha, precis. Den här typen av träningsresor kan man kanske känna att jag orkar inte, jag kan inte, jag kommer vara sämst i gruppen. Men det kommer du aldrig att vara. Jag har sett hur man blir omhändertagen, hur alla får vara med här. Och det finns en otrolig gemenskap. Så att, rör på påkarna Johansson. Boka och så får du igång fläsket. Nu kör vi.